Mamma? Var är alla? Så fruktansvärt. Allihop döda. Inte alla. Flera av tjänarna flydde när det bröt ut. Jag vågar dem här. Och herrskapet också. Här var på resan, men dog jag borta. Frun dog igår. Förfärligt. Men hade de inte ett barn? Jo, en dotter. Då har väl hon strukit med hon också. Det är troligt. Ja, här verkar vara tomt i alla fall. Gå tillbaka till majoren och rapportera. Ja, kapten. Stackars barn. Var är alla? Ta med henne till förläggningen. Vi får kontakta hennes släktingar på något sätt. Ombordstigning för samtidigt. Vet du vart vi är på väg? Känner du till något alls om din morbror? Nej. Ja, det är ett konstigt ställe du ska till. Ja, visst, huset är stort och fint, fast dystert. 100 rum, men de flesta är stängda. Låsta. Mr. Craven är dyster han också. Ja, alltså din morbror. Låst. Det finns en park. Trädgårdar. Träd. Men ingenting annat. Vad är det här för ställe? En köksträdgård. En annan köksträdgård. Det finns en till lite längre bort. Och bortom den så ligger fruktträdgården. Trädgårdarna nu. Ja, det var väl ingen som hindrade dig? Jag var inne i fruktträdgården också. Ja, det var väl ingen hund som bet dig? Hur kommer man in i den andra trädgården? Det finns ingen dörr, tror jag. Vilken? Den på andra sidan muren. Det finns träd där. Jag såg en fågel med rött bröst som satt i ett av dem. Den sjöng. Sen han kläcktes. Han blev övergiven. Så nu tyr han sig till mig. Det är inte bara vinden. Det är någon som gråter. Och jag tänker ta reda på vad det är. Och jag struntar i Mrs. Medlock. Thank you.
Nej, jag heter Colin. Va? Jag heter Colin Craven, vem är du? Mary Lennox, sa du Craven? Mr. Craven är min morbror. Han är min far. Din far? Ingen har sagt att han har en pojke. Varför har de inte gjort det? Kom hit! Kom hit! Du hjälpte mig hitta nyckeln. Så nu borde du visa mig dörren också. Om du vet var den är.